Hej och välkomna till SBAB-pulsen, där vi svarar på frågor kring boendeekonomi nu under coronakrisen. Och till min hjälp så har jag mina kollegor, mina expertkollegor från SBAB. Och det är Robert Boye som är chefsekonom, som har full koll på de här samhällsekonomiska frågorna. Välkommen. Jag är även Claudia Wörman som är vår boendeekonom, yes, som kan det här med privatekonomi. Och sen har vi även Claes Danielsson som är vår vd som kommer besvara frågor gällande SBAB och hur vi tar oss an den här tiden helt enkelt. Så vi kommer gå igenom lite frågor från kunder bland annat, och vi hoppas att vår kunskap kan hjälpa er att känna er lite tryggare just inom boendeekonomi inom de här tiderna. Jag heter Johanna Bark och jag är hållbarhetsstrateg på SBAB. Så, välkomna hit! Tack. Tack så mycket. Tack. Jag tänkte att vi skulle börja med en fråga gällande bostadspriserna och då ta den här lite mer samhällsekonomiska perspektivet. Så frågan är till dig då, nu Robert. Vad händer med bostadspriserna egentligen? Bra fråga, Johanna. Det beror på hur långvarig den här krisen blir, skulle jag vilja säga. Under mer normala tider, nu har vi inte normala tider, men under mer normala tider så är det framförallt två faktorer som påverkar bostadsprisernas utveckling. Och det ena är förändringen i hushållens inkomster och det andra är de långa bostadsräntorna. Under mer krisartade situationer så finns det andra faktorer som kan spela in också. Ett börsfall exempelvis kan påverka bostadspriserna. Under en sån här kris då med väldigt mycket osäkerhet kan också psykologiska faktorer påverka bostadspriserna. Så att det som är normalt kanske inte riktigt är normalt nu. Om krisen inte blir allt för långt utdragen i tiden så tror jag ändå att det är så att det som framförallt händer under en viss period här är att omsättningen går ner på bostäder mer än att priserna påverkas. Vi har förvisso sett en viss prisnedgång på framförallt bostadsrätter i Stockholms kommun men också lite i Göteborg, med absolut inga dramatiska fall vi har sett. Även om priserna gått ner de allra senaste veckorna, alltså om man då jämför, så ligger de någorlunda i paritet med hur nivåerna såg ut i inledningen i året, av det här året och även av förra året. Så att ingen jättedramatik skulle jag säga. Småhuspriserna verkar inte ha påverkats alls av coronakrisen så här långt. Nästa vecka så kommer vi sammanställa statistik från Booli med då hur det har sett ut under hela april, så får vi se då hur det utvecklar sig framöver. Jag har tagit med en liten bild där. Där vi har lagt en prognos över hur bopriserna kommer förändras här. Och det är den gråa kurvan här, så att det kommer röra sig lite grann här. Och i den här prognosen så bygger den bland annat på hushållens inkomst och räntor. Och sen är det svårt att väga in alla faktorer här i prognosen. Men som sagt, ingen jättedramatik har vi lagt in här i prognosen. Om ni går tillbaka och tittar runt 2008-2009 under finanskrisåren så hade vi absolut inga stora prisfall på bostäder. Det hade vi däremot om vi går tillbaka lite längre och tittar på hur det såg ut under 90-talskrisen. Då hade vi ett par år där bostadspriserna föll och sammanlagt med realt med 30% nästan. Och där tror jag absolut inte vi kommer att hamna, för där föll bostadspriserna delvis på grund, eller i stor utsträckning på grund av helt andra faktorer än krisen i sig. Ett antal politiska beslut som höjd fastighetsskatt, sänkta ränteavdrag, en hel del andra grejer. Så att jag tror absolut inte vi hamnar i det läget om det inte blir liksom en riktig finanskris och den här krisen blir liksom väldigt utdragen i tid. Men där är vi inte ännu. Jag tänkte också inflika i det där som du sa om omsättningen. Att den går ner, så handlar ju marknadsläget just nu om att de som inte absolut behöver väntar. Så att det är också en förklaring till vad vi ser i dagens läge. Jag kan lägga till en grej också. Även om man ska ta statistik från Kina med en nypa salt, så såg man då inledningen av krisen i Kina att bostadsförsäljningarna föll som en sten i rakningar och blev i princip noll under en tid. Men om man tittar hur det ser ut nu så har bostadsförsäljningen återhämtat sig och ligger nästan på normala nivåer. Och trots den här kraftiga dippen i omsättningen så följer inte priserna, utan då kvar ungefär oförändrade. Och det är inte så konstigt, har man ingen omsättning får man heller inga liksom nya prisnoteringar. Och nu har priserna börjat stiga lite igen. Så att med så kortvarigt förlopp så kan det bli på det här sättet. Och så får vi se då hur långvarigt det här blir. Det här är en fråga som är mer riktad till dig, Claes. Vad händer om värdet på min bostad sjunker så att värdet är lägre än bolånet?
Ja, grundsvaret är att det händer ingenting. Utan bolånet finns kvar och man äger fortfarande sin bostad. Och viktigt är naturligtvis att man fortsätter att betala månatliga räntor och amorteringar om det nu är så att, att man amorterar. Och då händer ingenting. Sedan så kan ju saker och ting hända framöver beroende på vad man själv väljer att göra. Så är det som så att jag vill byta bostad och flytta någon annanstans, köpa en större eller köpa en mindre. Men jag vill göra någonting som medför att jag måste sälja min bostad. Om det då olyckligtvis är så att jag behöver sälja bostaden då under en tid när priserna har fallit, så kan det ju då i värsta fall betyda att jag säljer bostaden för ett pris som är lägre än bolånets skuld just vid det tillfället. Och då kommer det ju finnas kvar en del av skulden som jag då behöver betala på något överenskommet sätt med banken under en viss framtid då. Och det är naturligtvis väldigt, väldigt bekymmersamt om det händer. Därför är det ju också då viktigt att se på sitt boende på så lång sikt som är möjligt. Så att man inte köper en bostad för att bara se framför sig att man ska bo där något år eller två. För då finns ju risken att helt enkelt tillfället blir fel när man ska flytta. Och att det då kanske sker mitt i en fastighetskris eller något liknande. Va? Så att gärna ett långsiktigt perspektiv på sitt ägda boende. Och naturligtvis också viktigt då att amortera så att skulden i förhållande till värdet går ner. Framförallt om det är så om man har köpt bostaden och då till en hög belåning. Maxbelåningen är 85% som vi alla vet. Så att ligger man där på den höga belåningen så är det viktigt att amortera ner skulden så att man minskar risken då för att behöva sälja till ett lägre pris än skuldens totala belopp. Just det. Om vi går över till bolåneräntorna. Robert, vad händer med dem just nu? Innan coronakrisen slog till här så var det en ganska omfattande diskussion om det. Och där gjorde ändå de flesta bedömare bedömningen att vi kommer få se låga, både rörliga och bundna boräntor under många år framöver. Och det finns ett antal strukturella faktorer i ekonomin som talar för detta. Vi ser i många länder att sparandet har varit väldigt högt och när sparandet ökas så tenderar det att pressa ner realräntorna. Så det har varit en sån här faktor. Det finns lite demografiska andra faktorer som också pekar i den riktningen. Avgörande för hur det blir nu, det är bland annat hur riskpremierna utvecklas. Om det är så att de skulle gå upp lite så kan det ju vara så att även om det finns ett antal strukturella faktorer som håller ner räntorna så kan riskpremierna bidra till att räntorna går upp. Vi är inte där än, men jag tog med en liten bild som visar här. Det här är räntorna på bostadsobligationer. Femåriga bostadsobligationer och tvååriga bostadsobligationer. Den här typen av obligationer använder alltså bankerna för att finansiera bostadslån. Och vi såg här i inledningen av krisen, om ni tittar på den här gula kurvan och även den röda, så ser ni här att räntorna på bostadsobligationer stack upp ganska brant. Och det här speglade förmodligen då en osäkerhet vad som på väg att hända här när man inte visste riktigt vad som skulle hända. Och då förmodligen speglade det här då att stigande riskpremier. Sen gick Riksbanken ut och sa att de skulle vidta ett antal åtgärder, bland annat köpa bostadsobligationer. Och efter det så har räntorna på bostadsobligationerna fallit tillbaka här. Så att jag skulle säga så här att mycket talar för låga bostadsräntor under flera år framöver fortfarande de här strukturella faktorerna. Om det här skulle bli mer bekymmersamt läge och liksom utveckla sig till en begynnande finanskris, då kan riskpremierna sticka upp. Och då skulle i värsta fall bostadsräntorna kunna gå upp också. Så att jag tycker när man funderar lite kring det här med boräntor ska man inte bara utgå från att de kommer att vara låga utan ta en viss höjd för att man har lite marginal till att ändå klara stigande bostadsräntor i det här läget. Klart. Claes, vad händer med räntorna om det blir en finanskris? Nu har vi inte en finanskris så det är viktigt att inte glömma bort. Vi har en samhällsekonomisk kris men det är inte en finanskris eftersom finansmarknaden och bankerna trots allt fortsatt fungerar väl. Skulle det bli en finanskris av olika skäl, som till exempel då vi hade 2008-2009 med väldig osäkerhet
hur bankväsendet fungerar och liknande och vad det finns för risker för investerare och sådär. Då kan det bli det som Robert då pratade om alldeles nyss, att räntorna på bostadsobligationer stiger. Därför att det finns en osäkerhet från investerare då kring, kommer jag förlora pengar om jag köper de här bostadsobligationerna av bankerna eller inte? Och man behöver då en ökad riskpremie, det vill säga mer betalt för att investera i de här obligationerna. Då i så fall så blir det ju dyrare för banker att bedriva sin utlåningsverksamhet eftersom det kostar mer att låna pengar och sen de, när man lånar ut dem till exempel oss som har bolån så behöver man då höja räntan så att den dyrare kostnaden för att betala till investerarna för obligationerna jämnas ut med att man tar bättre betalt för bolånen. Så att en inte allt för tokig gissning om det här förvärras och det skulle bli en finanskris, det är att det skulle kunna bli dyrare att ha sitt bolån då, därför att bolåneräntorna kommer i så fall kanske att gå upp. Mm. Men jag tänkte, det är mycket, redan nu så kan man ju ansöka om amorteringslättnad. Ser du att det skulle vara rimligt att i framtiden att man både får amorteringslättnad men även lättnad för att betala sin ränta? Nej, det är nog inte så rimligt. För det är viktigt att till fullo förstå skillnaden mellan ränta och amortering. Amortering är ett sparande. Så vi som har bolån och amorterar vi på vårt bolån så är det ett sätt att spara i bostaden. För då minskar skulden. Och skillnaden mellan värdet på bostaden och skulden blir ju större. Det är ett slags sparande då. Medan räntan är en kostnad som man betalar direkt till banken. Och banken behöver få in de pengarna för banken i sin tur har kostnad för bland annat då bostadsobligationerna. Där man lånar pengar på marknaden som man betalar ränta till. Och den räntan behöver man få tillbaks från kunderna på bolånet. Så att allting hänger ju ihop. Därför är det svårt att se att det kommer att finnas någonting som liknar amorteringslättnad i form av räntelättnad. Däremot så är det ju naturligtvis så att om man som privatperson då får en mer ansträngd privatekonomi och man ser framför sig att man till och med inte kommer att kunna betala sina räntor, att man tar en dialog med sin bank och resonerar kring det här och berättar om sin situation, så kan man förhoppningsvis hitta en lösning hur man ska kunna hantera det här. Men det är viktigt att förstå att det är en stor skillnad mellan räntebetalningar och amorteringar. Mm. Tack. Vi har också fått lite frågor ifrån nyfikna personer där ute som är lite extra intresserade av just boendeekonomi. Jag tänkte att vi går igenom, vi har dem till och med på film, så jag tänkte att vi kikar på dem. Vi har precis köpt en lägenhet och ska nu sälja vår gamla. Men vi ser att det är rätt trögt att sälja den. Vad händer om vi inte får en såld eller om vi inte får så mycket pengar för den som vi har räknat med? Just det. Så den här personen har redan köpt nytt och undrar nu, vad händer om jag inte får sålt eller får så mycket betalt som jag har räknat med? Ta en dialog med banken skulle jag säga. Det är väl det enda rätta. Mm. Nej, det måste man ju göra om man är i den situationen. För det kan ju betyda att man skulle kunna behöva låna lite till då för att kunna betala för den nya bostaden när man fick lite mindre pengar för den man hade tidigare och då just har sålt. Och förhoppningsvis så finns det utrymme då så att upp till 85% av marknadsvärdet så att det ska kunna gå att göra. Men då måste man ju ta en dialog med banken för att hitta en lösning. Yes! Vi skulle höja bolånet för att renovera köket. Kommer vi kunna göra det om bostadspriserna faller? Just det. Så den här personen vill höja bolånet för att renovera köket. Kommer de att kunna göra det om bostadspriserna faller? Ja, jag kan ta den. Ja, det beror lite på vilken belåningsgrad den här personen har från början. Belåningsgraden är alltså hur mycket lån man har i förhållande till värdet på huset. Har man inte så mycket lån, ja, då kanske det är helt oproblematiskt att låna till köket. Men har man redan en hög belåningsgrad från början och priserna faller, ja, då kanske det inte finns någon större marginal att belåna huset på. Då kan det inte gå. Och så gör förstås banken en sedvanlig kreditprövning alltid om man ska låna mer pengar. Det finns ju ytterligare en
parameter i det här och det är trivsel. Om man nu har ett kök som kanske inte fungerar eller som man är väldigt irriterad på, om det finns om man har den ekonomin så tycker jag absolut att man ska göra den förbättrande åtgärden. Kanske speciellt i dagsläget när vi är hänvisade till våra hem lite mer. Men under förutsättning att ekonomin finns. Just det. Mm. Ja, men bra. Vi har en fråga till. Jag funderar på att sälja och köpa. Hur ska jag tänka? Törs jag det idag? Mm. Så den här personen går i köp- och säljtankar. Hur ska den tänka? Jag tycker i första hand att hon ska sälja innan hon köper någonting nytt. För att veta exakt vad hon har med sig in i nästa affär. Det blir liksom en slags trygghet. Tycker också att, så egentligen hur ska man tänka? Törs hon det, frågar hon? Ja, det är klart att hon törs. Om man som Claes säger ser på sin bostad långsiktigt. Så absolut. Sen tycker jag heller inte att hon ska, vilket är väldigt vanligt i bostadsaffärer, att man jämför sig med inte den som fick lite sämre betalt, utan alltid den som fick bäst betalt. Och marknaden förändras väldigt snabbt. Om hon, ett råd eller tips till henne är att inte jämföra sig med toppnoteringen, utan titta på marknadsläget idag. Sälja innan hon köper någonting nytt. För att vad man många gånger glömmer bort är ju att köper man och säljer på bostadsmarknaden så är det oftast ett nollsummespel. Om hon inte får lika mycket betalt som grannen fick, nej, hon köper säkert nästa bostad till ett billigare pris än vad grannen gjorde. Så att det tycker jag absolut att hon ska tordas göra den affären. Mm. Jag kan bara kort förlägga till den och spela an lite på det som du pratade om förut, Robert, som hade med omsättningen, det vill säga antal bostäder som köps och säljs på en marknad. Att i orostider så tenderar den kanske att gå ner, det vill säga det görs färre affärer därför att vi alla är lite fundersamma om priset är rätt eller vad kommer att hända nu och sådär. Så att det görs färre affärer. Och ska man då sälja en bostad i en marknad där det görs färre affärer så kanske man behöver vara lite mer långsiktig. Man behöver låta det ta sin tid att sälja bostaden. Försöker man sälja den så snabbt som möjligt så är ju risken att just den dagen eller de dagarna är det inte så många som blev intresserade av att köpa bostaden eller vågar det. Så man kanske behöver vara lite mer försiktig och vänta lite och låta försäljningen ta sin tid så att det blir till rätt pris helt enkelt. Just det. Vi har en fråga till, den sista. Vad händer med boräntan? Ska jag binda den nu? Mm. Det är någon som är nyfiken på bolåneräntan. Ska jag binda bolåneräntan nu? Jag känner mig lite på hugget. Så jag fortsätter med det. Nej, men jag tänker att där kan man ju faktiskt gå till sig själv. Jag tycker vad hon ska göra är ju att titta på, har hon ett överskott i sin budget, i sin privatekonomi, ja då kanske hon ska ha, om inte hela så delar rörligt, alltså 3 månaders. Alternativt att hon ska binda. För en del är på det sättet att man vill veta exakt. Sen kanske man betalar en liten högre månadsavgift för det. Men det kan vara värt det. Så att gör en genomlysning av din ekonomi och agera därefter. Kanske titta på hur andra gör. Våra undersökningar visar att 75% senaste mätningen valde 3 månaders. Men det kan ju, man ska gå till sig själv. Det är viktigt att inte känna för stor oro över sin privatekonomi. Så känner man en stor oro här över att blir det nu en finanskris till och med, kommer situationen att bli värre? Ja, då är det nog kanske inte så dum idé att åtminstone binda någon del av sitt bolån. För då behöver man trots allt inte oroa sig lika mycket. Ett litet tillägg där är ju också att skillnaden mellan den kortaste bindningstiden och den längre, rätta mig om jag fel, är ju inte så stor idag. Eller ingen alls nästan för närvarande. Just det. Jättebra. Det var de frågorna som jag hade idag. Så jag vill passa på att tacka er för era kloka inspel och smarta tips till våra kunder och till nyfikna personer där ute. Och tack för att du tittade. Jag hoppas att du har lärt dig någonting idag. Och har du några fler frågor, gå gärna in på vår hemsida sbab.se. Glöm inte att ta hand om varandra nu och ha det så bra.